Där har jag mina duktiga arbetskamrater. Vi börjar med en markering som en hund hämtar. Sen har vi en linje där det ligger en memory, andra hunden hämtar. Och sen har vi ett område med ett storsök som en annan hund hämtar. Nu får vi se hur det går med portkassen här. Vad ska gå på markering, tänkte jag. Good girl. Very good girl. Yeah. So. Welcome. Welcome. Oh. Sit. Sit. Apple qua. Apple ska gå till minnesområde. Come back. Brava! Sitt! Shanti, kom! Och Shanti ska gå på storsök. Go search! Good boy.